Pekskärmar har ju varit en av de hetaste teknologierna de senaste åren med smarta mobiler och surfplattor. Men att interagera med pekskärmar är alltid lite sådär, man saknar känslan av att hålla i något fysiskt, till exempel med tangentbord. Och företaget Taktus bakom mig här försöker lösa det här genom en ny teknik. Det är ett sorts skal som man fäster på den här surfplattan. Och den innehåller då vätska. Så att när till exempel tangentbordet aktiveras så fylls de här kretsarna med vätska. Och gör att du får en taktisk, eller du får en fysisk feedback när du ska skriva till exempel. Och det här är ju helt otroligt egentligen. Det är en väldigt obehaglig känsla av att röra på de här. Det är som små luftbubblor helt enkelt. Men det ger en annorlunda känsla och du får något fysiskt att ta på. Och det är det som är det intressanta här. Och just den här modellen har bara stöd för ett vanligt keyboard då. Men Taktus ska börja tillverka de här i slutet av året. Och då kan det även komma andra modeller som har fler kretsar. Så att du kan ha kanske spelkontroller och få lite annorlunda knapplayout också. Så att vi får se vad som händer med den här tekniken. Det verkar som att Taktus försöker prata med kanske surfplattetillverkare och få dem att integrera den på något sätt. Men vi får se. Men det är coolt